att då de 25 åren, alltså min forskning, klimatforskningen går ju mycket längre tillbaka i tiden. Man kan börja på 1700-talet om man vill, eller 1800-talets slut och Svante Arrhenius och så vidare. Det är ju i klimatsammanhangen det är skönt att vara naturvetare. Lite förenklat liksom att det är som det är. Siffrorna är siffror. Och vi ska jobba för att förstå dem som forskare också, men att det är ju ändå lättare när vi pratar om rättvisa eller vad är rätt mål och vilka lösningar det ska gå till där. Så det här handlar om klimatförändringen naturvetenskapligt väldigt grundläggande i ett nötskal. Men det är också bra liksom att diskutera lite att hur vet vi det? Hur vet vi att jorden blir varmare? Hur vet vi vad det beror på och så vidare? Jag kommer också att säga något om FN:s klimatpanel IPCC som är den globala vetenskapliga auktoriteten, informerar globala klimatförhandlingar och så vidare, men utgår från den forskningen som läggs fram i världens länder, gör ingen egen forskning. Ni har säkert sett kurvor som det här. Det finns mätningar jorden runt som har sammanställts till det som kallas den globala medeltemperaturen till vänster och hur den har varierat, vilken trend finns där sedan slutet på 1800-talet. Och det visar sig grafen till vänster. Den svarta linjen liksom utjämnat medelvärde, att man jämnar ut El Niños eller Niños, storskaliga naturliga variationer i klimatsystemet. Och under de senaste dryga 100 åren så har jorden blivit någonstans omkring 1,1-1,2 grader varmare än andra halvan på 1800-talet eller det förindustriella. Och som man ser där, man jämför liksom vad det varierar och hur långt kurvan går upp, att det är verkligen en betydande förändring, trots att siffran i sig, 1 grad, kan kännas som ganska litet. Men 1 grad är mycket när vi pratar om jorden i helhet. Till höger så färgerna visar hur stor uppvärmningen har varit på olika håll på jorden. Om man ser det på de flesta landområdena så är färgerna starkare än över havsområdena, vilket innebär att på kontinenterna, inklusive i Sverige eller Australien, vad man vill titta på då, så har uppvärmningen varit större än det globala medelvärdet på drygt 1 grad. För Sveriges klimat enligt SMHI:s mätningar har blivit ungefär 2 grader varmare och ytterligare lite till på vintern och lite mindre på sommaren. Snabbast går det på Arktis, där det går upp till 2-4 gånger beroende vilken del av marken man ser på. Det finns också ett litet blått område där på Nordatlanten som tillskrivs att havsströmmarna påverkas också av uppvärmningen. Och det kan bromsa uppvärmningen där uppe, i alla fall tillfälligt eller mer långsiktigt. Man behöver inte tänka längre än till månen för att inse vilken betydelse atmosfären och växthuseffekten har för jordens klimat. Utan växthuseffekten skulle jorden vara ungefär 30 grader kallare vid jordytan, och det skulle också finnas en motsvarande stor dygnsvariation eller variation mellan den solbelysta delen och den mörka delen som man har på månen. Ungefär plus 100 på ena sidan, ungefär minus 100 på andra sidan. Månen och jorden är ungefär lika långt från solen, och även om de har lite olika färg på ytan, lite albedo, så är det ändå jordens atmosfär som gör att det finns så stor skillnad mellan månen alldeles bredvid oss och jorden. Klimatförändring i nötskal. Vi orsakar utsläpp av växthusgaser, inte minst koldioxid, men också metan och lustgas och vissa andra gaser, som delvis tas upp i världshavet, terrestra ekosystem, skogar, andra system på land. Men ungefär hälften av utsläppen samlas i atmosfären, förstärker växthuseffekten, och det gör att klimatet responderar. Det försöker liksom hitta ett nytt balans, ett nytt läge i ett förstärkt växthuseffekt. Jo, det blir varmare. Och när det blir varmare i luften blir det varmare, i havet, isen smälter, havsnivån stiger. När det blir varmare blir det också fart i värmeböljorna, skyfallen, den typens extremer. När det blir varmare så smälter isarna här och isarna där. Och när klimatet förändras mycket och snabbt, så det har ju effekter på det, oss själva, samhället, våra system.
kan handla allt om att det blir snöbrist på Alperna, sjöarna sämras i Asien eller havsnivån stiger, små östaterna översvämmas. Eller att det blir mer effekter på hälsa från värmeböljor och sjukdomsspridning och så vidare. Och effekter också på naturen, arterna får mindre utrymme, livsmiljöerna försämras. De först ska flytta sig både ute i havet och ute alltså på land. Hur vet vi det? Ja, men vi har ju liksom grundläggande naturvetenskap, fysik som förklarar allt från förbränningsmotorer i bilarna till hur man konstruerar en flygplansvinge och så vidare. Och det är naturvetenskap som säger väldigt tydligt att när vi förstärker växthuseffekt genom utsläppen, det påverkar klimatet responderar. Det är inte liksom mer komplicerat än så. Vi vet en hel del om tidigare klimatvariationer, går vi tusentals till tiotusentals till hundratusentals till miljontals år tillbaka. Där klimatet har påverkats av till exempel det som kallas Milankovitch-cyklerna, alltså långsamma förändringar i jordens omloppsbana som påverkar inkommande strålningsfördelning. Och det säger att klimatsystemet är känsligt för påverkan. Påverkar vi klimatsystemet, inklusive utsläppen, klimatsystemet responderar. Vi har mycket mätningar från havet, från atmosfären, från landytorna, från isarna. Och de visar tillsammans att klimatet förändras idag. Mot det varmare, stigande havsnivå, smältande isar och så vidare. Och sen när vi tittar på det på mätningar och vi gör klimatmodellering och matematiska modeller av fysiken i systemet så kan vi också beräkna hur mycket klimatet förändras om utsläppen blir si eller utsläppen blir så. Hur stora utsläppen får liksom bli om vi vill begränsa uppvärmning till en viss nivå. Man pratar om kolbudget till exempel. Det finns ett visst maximal mängd utsläpp om vi vill exempelvis nå 1,5-gradersmålet eller 2-gradersmålet. De tre små bilderna, till vänster finns de grundläggande ekvationerna som man inte behöver komma ihåg på tentan. Men det är de ekvationerna som gör det möjligt att beräkna atmosfärens beteende eller havets beteende. Eller de samma ekvationer som används som sagt för turbulens eller luftströmningen runt omkring flygplanets vingar. På mitten finns ett observationssystem av havsbojar ute på havet. De är flera tusen. Och det är ju väldigt spännande för de mäter vid havsytan och sen också de dyker ner ganska djupt och tar mätningar om man ser hur värmen sprider sig i havet till exempel. Och till höger finns mätningar och modelleringar att den blåa kurvan visar vilken klimatutveckling vi skulle ha haft om människan inte påverkade klimatet. Då är det också solinstrålning, det är vulkanutbrott och sådär. Och de färglinjerna visar när man också väger in utsläppen av koldioxid och metan, hur det har, vilket sen ger en samstämmig bild tillsammans med mätningarna som pekar åt samma håll. Så man har studerat på det naturliga och människans påverkan på klimatet. Kolbudget som diskuteras. Naturvetenskap säger att den maximala uppvärmningsnivån på utsläppen förhåller sig till de kumulativa utsläppen, alltså summan av koldioxidutsläppen över tid, om man har en kolbudget. Så för 1,5 grader vi kan släppa ut en viss mängd koldioxid över tid, historiska dagens framtida, och för 2 grader lite större då. Än så länge så har världen släppt ut motsvarande 2400 miljarder ton koldioxid. Det är en stor siffra som är lite svårt att ta till sig att hur stor siffran är. Den är stor. Årliga utsläppen är idag av koldioxid ungefär 40-50 miljarder ton. Och de 2400 visas där på det med det gråa på den här pie-diagrammet. Världens länder inom FNs klimatkonvention och Parisavtalet lägger fram nationella klimatplaner, Nationally Determined Contributions, där de säger hur deras utsläpp kommer att utvecklas fram till 2030. Och om de håller, då är det blå som går åt. Så efter 2030, enligt de planerna, finns det här lilla svarta kvar, vilket är ungefär 1,5 års utsläpp på nuvarande nivå. Så det är inte mycket kvar av kolbudgeten för 1,5 grader. Till slut, FNs klimatpanel, som man ofta hör talas om, man får också läsa dess slutsatser, de lyfts upp i medierna, lyfts i klimatförhandlingar och så vidare. Det de gör är också väldigt enkelt. De regelbundet går igenom det vetenskapliga kunskapsläget, om naturvetenskap, om samhällsvetenskap, humaniora, om teknik och så vidare, så får det problemet och lösningar så att säga. Det har de gjort under de senaste dryga 30 åren.
index var ganska sådär preliminära slutsatser, men de har förstärkts genom åren. Och det som jag har nämnt hittills liksom, känner vi väldigt väl till. Det finns inga liksom, stora frågetecken kring de osakliga slutsatserna. Handlar om hundratals forskare, tusentals forskare, tiotusentals studier. Och det som är väldigt viktigt också är att klimatpanelen inte säger vad vi måste göra, vad vi ska göra, utan vad vi kan göra. Så att man sen tillsammans ska komma fram till mellan länderna, inom länderna och andra vilka mål vi ska ha, vilka lösningar vi ska ta till oss för att nå de målen. Tack.